Hallå på er! Alldeles nyss spelade jag in en halvtimmes lång film här som från början skulle vara väldigt kort, men den blev som sagt var en halvtimme. Och jag inser att man kanske inte behöver se på hela den halvtimmen för att förstå själva poängen med den lektionen. Det var nämligen så här att jag skulle prata om hur man kan göra checklistor för att förstå hur vi jobbar med rekvisit inom straffrätten. Och då så började jag, kom jag på det här när jag spelade in den, att jag måste nog förklara de här begreppen lite mer. Men ni kanske redan kan de här begreppen. Ni kanske ser den här just bara för att förstå checklistetanken nu. Och då pratar jag bara checklistetanken nu. Vi ska ta ett exempel. Vi tar stöld som vi har i 8 kapitlet, 1 §. Den som olovligen tager vad annan tillhör med uppsåt att tillägna sig det dömes om tillgreppet innebär skada för stöld till fängelse. Då ska vi plocka ut rekvisiten. Återigen, nu utgår jag från att ni kan det här begreppet. Och så tänker vi oss bara en checklista. Till exempel, tänk er en inköpslista där ni kan bocka av det ni har köpt. Det är ju jättesmidigt för då kommer ni ut från affären med förhoppningsvis alla saker. Än om man inte bockar för då kanske man glömmer någonting så. Vi tar en checklista på 8 kapitlet, 1 §, nämligen stöld. Och då hade vi första objektiva rekvisitet som ju var olovligen tager. Sen hade vi då vad annan tillhör. Det måste tillhöra någon annan. Och så hade vi tillägnelseuppsåtet. Anledningen till att jag inte pratar när jag vänder dit så att det är att det inte hörs så bra. Tillägnelseuppsåtet, det vill säga uppsåt att behålla eller till exempel sälja vidare. Alltså motsatsen till att ta någonting bara för temporärt, låna en liten stund. Så. Sen inte syfte att behålla eller sälja det till någon annan utan kanske till och med lämna tillbaka eller bara lämna någon annanstans. Då har man inte tillägnelseuppsåt. Förlåt. Förlåt, min telefon ringde. Jag vet att man ska lämna telefonen i mobillådan så att det inte händer, men nu glömde jag det. Vad var vi? Innebär skada. Det måste innebära skada. Att så någon måste lida en skada av att jag tar det här. Det måste oftast vara en ekonomisk skada, tänker vi. Och sen då eftersom ni har jobbat med begreppet rekvisit, annars så tittar ni på den längre versionen, så vet ni att om det inte står någonting om oaktsamhet i paragrafen så gäller uppsåt som subjektivt rekvisit. Och det här framgår av 1 kapitlet, 2 § brottsbalken. Vilka fantastiskt fina lådor det blev, va? Lite olika storlekar och så. Helt fantastiskt. Så är det när jag skriver, bara så att ni vet. Jag hoppas ni kan läsa i alla fall, annars så har jag ju sagt vad det står. Okej, nu ska vi förstå då hur vi tar ett case, vi tänker oss ett case, vi bara, ja, vi ska inte dra ut på det här så att vi drar inget case, men tänk er själva ett typiskt stöldfall eller som kanske är stöld. Ni ska ta ett case, jämföra det med lagens rekvisit för att se om det är det här brottet. Ja, kommer ni då fram till att det är någon som olovligen tager så bockar vi den rutan. Man tar någonting utan att ha lov helt enkelt, om vi vänder på det. Det vill säga, det är, om vi vänder på det, så är det alltså inte stöld att ta någonting som man får ta. Vad annan tillhör? Någon måste äga den här saken. Vi har ett tillgänglighetsuppsåt, vi vill behålla eller sälja vidare. Och det innebär skada för den bestulne. Vi har uppsåt att agera. Har vi bockat i alla rutorna, ja då har vi brottet stöld.
Har vi inte bockat i alla rutorna? Vi kanske inte har bockat i tillägnelseuppsåtet. Det vill säga, vi har olovligen tagit någonting. Här är anledningen till att man måste bryta ner det här i väldigt små delar. Vi har olovligen tagit någonting. Det tillhör någon annan. Det har inneburit skada. Men vi har inte uppsåt att tillägna oss det här. Behålla eller sälja vidare. Då är det inte stöld. Då kan vi titta på vad det är för bara skojskul. Att jag alltid ska hamna i det här med att förklara något annat. Har vi ett brott som heter egenmäktigt förfarande. Den som i annat fall än som anges i detta kapitel olovligen tar eller brukar eller på annat sätt tillgriper något döms för egenmäktigt förfarande. Det vill säga att har man inte haft tillägnelseuppsåtet kan det inte vara stöld, men det kan vara egenmäktigt förfarande. Till exempel. Om det inte handlar om en bil, för då är det tillgrepp av fortskaffningsmedel. Ja, jag hoppas att ni förstår. Det här är ju då så kallade kumulativa rekvisit, när alla rekvisiten måste vara uppfyllda för att det ska. Vi skulle kunna ta ett annat exempel på så kallade alternativa rekvisit, där det räcker med att något av de objektiva rekvisiten är uppfyllda. Till exempel rån är ett sånt. Rån bygger på stöld, det vill säga först måste vi ha stöld. Det står den som stjäl med helst våld. Den som stjäl med hjälp av våld. Först måste vi ha stjäla, det vill säga att få stöld. Så måste vi bocka av alla de här stöld. Sen går vi vidare och tittar på med helst våld. Till exempel då, med hjälp av våld. Då skulle vi kunna göra en sån här lista där vi skriver våld. Eller, står det sen, hot. Då kan vi, nästa ruta skulle vara hot. Och då räcker det att antingen våld eller hot är uppfyllt. För att ordet eller står mellan rekvisiten. Om vi tittar då på stöld så är det inte så. Vi har inte ordet eller mellan rekvisiten. Och då har vi kumulativa rekvisit som alltså bygger på varandra och alla måste vara uppfyllda. För rån, det har vi här. Eller, då har vi alternativa rekvisit. Våld eller hot. Bra, men checklistan, det var det jag ville visa. Tack Anna, min fantastiska kollega, för att du tipsade mig om att tänka i checklistbanor. Det blir ju mycket lättare, tycker jag. Ha det gott!